Hej allihopa, jag har ingen aning om ifall det här blir en kul video, men jag gör ett test så får vi se. Jag har ju Tinder och tror inte att det är min grej, men jag har ändå träffat lite fina folk där. Så det är väldigt bra, det är ett himla bra sätt att fördriva tiden typ. Så nu här så sitter jag och ska swipa helt enkelt. Och jag är så himla kräsen, men jag vet inte om det är rimligt typ. Så det här. Jag vet inte om jag är rimlig eller om jag bara är för dissig. Så att jag tänker att jag ska argumentera lite för er hur det är jag tänker när jag ser vissa bilder. Jag kan inte visa bilderna. För jag tror att det kanske är olagligt och oavsett taskigt. Så jag ska bara försöka säga vad det är jag ser. Och helt enkelt tala om för er vad det är jag tänker. Okej, nej. Posera inte med en växt. Inte i skjorta vid en växt. Nej. Sängbilder, alltså. Nej. Samma pose på alla bilder. Gå bort. Jag har svårt för solglasögon med sån här reflekterande glas, ni vet. Nej, samma seriösa face. Fan, okej, samma seriösa face med Pikachu-hatt. Leende. Ja, men då kan han. Det är okej. Ja. En match! Okej, okay, bild på bil. Gå bort. Why? Har man en bild på bara en bil? Nej. Match! I'm on a roll. När någon bara har bilder i dåligt ljus. Gå bort. Alltid större med två personer på en bild. Plus att de brålar över en flaska absint. Bild på fucking nötter och mat. Ursäkta. Söt. Ja, två söta bilder. En på ansikt och en med hel kropp. Ja, like. Match, vad hände? Jag har aldrig fått så mycket matches på en kväll. Okej. Här är ju någon snubbe som tror att han kan Photoshop. Du cyklar utomlands. Ja, du cyklar och det var natur här. Gullig, men han cyklar lite för mycket tror jag. Han får en like ändå. Det här är en 30-åring som ser ut som en 12-åring. Det borde ju aldrig gått. Awkward selfie på toaletten. Nej. Selfie i spegeln i bara kalsonger. Nej. Oj. Okej, okay, sjunk på motorcykel. Pärl. Här har vi liksom hipsterskägg. Ray-Bans. Mobil. Är det loafers, typ chinos, klockan? Är det en jajamensan, det är man bun på en motorcykel i solnedgången? Vad har du gjort? Det var lite för pretentiöst. Nice, det var lite konstigt. Nej. Synd. Vad är det här för bild? Va? Annars var det ju så bra. Han får en like ändå då. För att ändra. Match! Vad händer? Fortsätt svepa. Solglasögon. Varför har alla solglasögon här framför en ko? Söker en normal enkel tjej som vet vad hon vill. Vad är normal då? Jag är inte normal. Hejdå. Inte min stil. Han ser lite ut som någon som njuter av att äta nötter. Men trevlig presentation. Vi tar like. Jag skojar inte. Det här är något av det sjukaste. Vilken tur att det var när jag spelade in. Bild på gymmet. Och sen en bil. Bara sluta. Oj, vilken dålig bild. Och så en bil. Så tokig bild då. Tokig bild. Halvnormal bild. Nej. Ah, men här har vi. Okej. Här nu då. Så kommer en person som sticker ut. Och det gör han genom att han har en rolig tröja. Det är en bild han inte har tagit själv. Det är schyssta filter. Och det är en bild där han ser charmig, trevlig och snygg ut. Bra! Och så andra bilden ännu snyggare. Like! Här har vi en person som håller upp ett dött djur som han har skjutit på jakt. Hej då! Kyssen och papegoja. Är det bra eller är det dåligt? Snygg person! Och lite rolig andra bild. Vi tar en like. Match!
ursäkta, hur många, nu måste jag gå in, hur många matchar har jag fått? 6 stycken på typ 20 minuter. Står du där och biter dina glasögon, men om du inte har bättre bilder att komma med så blir det inget. Nej, nej, nej. Nej, det här med bilder där man ligger utslagen i en soffa efter någon typ av fest. Vad är det det ska göra för mig? Här är en kille som ser ut som alla andra, men ändå ganska snygg bild. Krama en katt på andra bilden. Ja, det är allt som krävs, hörni. Det är allt som krävs. Nej, jag gillar inte din intensiva blick och ditt äckliga skägg. Nej, du posar och står i någon typ av bilhall. Nu har jag swipat färdigt, kände jag. Men 6 nya matchningar är inte så dåligt. Tack för att ni hängde med på den här svängen. Ni kan väl säga om ni tyckte att det här på något sätt var kul eller intressant eller inte. Jag förstår att det blir konstigt när ni inte ser bilderna, men jag känner att jag kan inte visa bilder på folk, eller? Hoppas hur som helst att ni har en helt fantastisk dag. Så ses vi nästa tisdag om inte förr. Ciao, ciao!